välkommen till Smash Pysslar. Jag heter Martin och idag är jag med mig Signe. Och vi ska pyssla tillsammans idag. Vi har precis avslutat vår serie Jag är. Och nu har vi pratat om vinstocken och vinträdet. Och då vill jag och Signe göra någonting som påminner oss om trädet. Så idag ska vi fixa den här trädet tillsammans. Och vår tanke är att man gör det här och så kanske man har det hemma i sitt rum eller annanstans i hemmet där man ser det. Och så blir det en påminnelse om det vi har pratat om på Smash och serien Jag är. Ska vi köra? Ja, fram med grejerna hörni. Nu börjar vi pyssla. Nu kör vi! För att göra det här pysslet behöver du silkespapper, någon form av lim. Vi använder montagelim idag. Men det går lika bra med limstift eller något annat lim du har hemma. Toarulle, penslar och vattenfärger eller annan färg du har hemma. Det vi ska börja med att göra det är att göra den här stammen runt. Och till det behöver vi vår toalettrulle. Och då målar vi den, eller hur? Ja, brun. Brun. Och nu har vi målat de här bruna och nu är det dags för oss att klippa de här grenarna på trädet. Dom. Just precis. och det till det behöver vi faktiskt en sax och det missade vi att säga att man behövde. Så en sax behöver du gå och hämta. Och tänk på att ha en vuxen om du inte är så van att använda sax för att du inte klipper dig i fingret. Där, nu klipper jag sista här, Signe. Har du många kvar? Nej, jag har bara en. Nu har vi gjort de här som ska bli grenarna. Nu ser det ut så här. Och nu har vi målat också insidan här brukar vi göra. Jag har gjort den ändå, eller hur? Men nu ska man göra det. Och då ska man använda samma brun färg. Just det. Så målar man insidan. Där är som vi stämmer. Det där som vi klippte fast inte. Just det. Sådär. Ska jag visa upp den då? Nu ser det ut så här. Och nu ska vi göra det gröna på trädet. Alltså... de här löven. Just precis. Och till det behöver vi ju silkespapper. En lite större och ett lite mindre. Så fyra små och en jätteband. Så man gör det att man bara knyglar ihop det. Tada! Jag knyglar först. Och så trycker bara fast de här på. Jo. Sådär, nu har vi gjort de här fyra grenarna. Nu ska vi göra den stora här uppe. Och till det tar vi den stora. Silkespappret. Den banta silkespappret. Och då har jag bara gjort att jag tar och snurrar runt fingret så här. Och det är den som är bara rätt. Hur gjorde du? Jag har bara som en boll. Okej. Den är ju konstig. Men nej, det är ändå fint. Stam! Sådär, nu är vi färdiga med våra träd. Och vi kommer ju ha dem här hemma. Så vi kan tänka på det vi har pratat om på Smash. Tack så mycket för att ni tittade idag och vi ses snart igen, eller hur? Hej då! Hej då!